Rullgardinen flög upp. Fanny vaknade och släppte in lite ljus i taget genom ögonstrimmorna. Solen öste som ett guldskimrande vattenfall över sängen när sensommarmorgonen kröp ner under täcket. Hon hörde hur koltrasten visslade där ute. Det var något särskilt med koltrastar och alldeles särskilt med den som bodde i familjen Blomnings trädgård. Den här morgonen visslade den mer än vanligt. Samma melodi om och om igen. Som om den ville berätta någonting. Plötsligt satt den på fönsterbläcket och pickade mot rutan. Fanny hoppade ur sängen och tryckte näsan mot glaset. Vad är det du vill, koltrast? De svarta ögonen tittade på Fanny. Så sträckte den ut vingarna och flög sin väg. Hallå! Var ska du ta vägen? Kom tillbaka! Fanny satte sig på sängkanten och dinglade med benen. Vad ville koltrasten? En strimma av obehag rann inför ryggraden. Hon kände på sig att den här morgonen var annorlunda på något sätt. Det flaxade mot fönstret igen. Nu hade koltrasten burrat upp fjädrarna och Fanny tyckte att den sa någonting. Rutan var immi och hon putsade den med handflatan. Öppna, tycktes den säga. Fanny öppnade fönstret och lyssnade noga. Jo, visst sa koltrasten att Fanny skulle följa med. Jag kommer! Hon krängde av sig pyjamasen, slängde på sig klänningen, rusade ner för trappan, knuffade upp ytterdörren och sprang ut i trädgården. Vad hade koltrasten tagit vägen? Farbror Larssons katt kom smygande och strök sig runt Fannys ben. Du förstår katten, jag har inte tid med dig idag. Jag ska följa med koltrasten. Och nu visslade fågeln så att det skar genom luften. Den satt på en körsbärsgren strax intill och pekade med näbben bortåt grusgången mellan krusbärsbuskarna och plommonträden. Koltrasten har något på gång, sa Fanny till katten som lommade iväg. Menar du att jag ska gå åt det hållet till det övergivna huset?